Tack. Vänner, ikväll står jag inte här som cyklist eller som humorist, utan som pappa. Jag har en egen liten nykomling. Det är att veta när det är dags att lämna över till nya generationer. Indianerna sa, vi har inte ärvt jorden av våra föräldrar. Vi har lånat den av våra barn. Ursäkta. Är du klar med flaskan? Mm. Ja, men då får du sitta på ordentligt och så. Inte säga så mycket. Det är bara ordentligt. Ja. Visst är det roligt med barn. De behöver bara le lite gulligt så tycker alla att det är fantastiskt. Och köper varenda DVD. Ett barn är en ängel vars vingar krymper i takt med att benen växer. Att se in i ett barns ögon, det är att se in i... What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt... Ett barn som får en gåva lär sig tacksamhet. Ett barn som får kärlek lär sig älska. Men ett barn som får stryk lär sig gymnastik på elitnivå. Till och med i ett maratonlopp så börjar det med ett enda steg. Lampa! Vad sa du? Lampa! Det är en lampa. Ja, det är en lampa. Åh, du ser så mycket folk. Du har aldrig sett så mycket folk, va? Och här också. Här sitter hela vägen. Alltså, jag har sett så mycket folk. På Skandinavien så hade vi, jag vet inte, det var rätt mycket folk. Vad säger du nu? Lampa. Framtiden är pappa. Nära. Ja. Pappa. Jens Byggmark. Va? Ja? Är han min bror? Jag vet inte, jag har sagt. Du frågar din mamma. Peter Settman då? Nej, Peter Settman är inte din bror. Varför är han med i alla tv-program? Nej, det är han väl inte? Jo. Nej, han är inte med i... När jag nu står här och tittar ut över alla unga och lovande och gamla som också har varit lovande men som sen blev passé. Pappa, idag, ja. Varför är alla rullstolsbundna mycket bättre än de andra? La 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 la. Sjöng Lennart Hyland en gång. Robert. Jag tänkte att för att förstå framtiden. Robert. Vet du varför idrottare är så miljövänliga? Va, nej. Det är så många som går på sprit. Jag hörde det där. Du håller utanför där, hör du det? Ja. Du håller utanför där. Du, Robert. Nej, du ska säga pappa. Pappa, ja, men, ska men, säga skit, pappa. Skit i det där nu, Robert. Kör Rickardsson. Va? Kör Rickardsson. Robert, kör Rickardsson. Du ser, jag har ju lirkat upp dem här nu, vet du. Nu är du bara döna. Nu bara kör på, liksom. Du kör med, hej. Mitt namn är Tony Rickardsson. Du kör. Bara. Björn, jag gör inte honom längre, har jag sagt. Det gör du ju. Nej, det gör jag inte. Gjorde du senast igår? Det gjorde jag inte senast igår. Du ringde till Barncancergalan och sa att du var sjuk och så åkte du till Bofors årsstämma och fick 10 000 i en hundbajspåse. Hej. Mitt namn är Tony Rickardsson. Man får inte slå barn. Jo, Björn, det får man, för nu är vi på en scen och då är det bara roligt. Med kärlek, omtanke och värme ska vi möta våra barn. För barnen är vår framtid. Att se in i ett barns ögon, ja, det är som att se in... Varför slick? Är det kiss? Ja. Vad gör du? Nej, men jag kissar. Barn gör så. De kissar. Är du inte klok?
Är du sur nu? Nej, jag var lite förvånad. Jag visste inte att vi skulle kissa på varandra. Nej, kanske vi ska du stå här istället. Så vi har sitta varandra och kissa på dig. Ska vi göra så då? Ska vi göra så? Nej, tänker jag inte göra. Varför inte då? Nej, för jag är trött, Robert. Va? Yr. Ett trött. Helt slut, Robert. Jättetrött. Du kan väl inte vara trött och ju vilat i ett halvår? Du var utbränd, stod i varandra tidning. Nej, jag är inte bitter, så. Käften där borta! Alltså nu ska lilla fröken lyssna på mig här. Det här kanske kommer som en liten överraskning för dig. Men att vara komiker innebär att man ska vara rolig. Det räcker inte att stå på Melodifestivalen och se ut som en manlig version av Skrållan. Om du skärper nu, håller lite manuskript, så ska vi klippa av de där jävla lockarna. Så får vi se hur söt du är då. Ska vi säga så, va? Ska vi säga så? Va? Men säg någonting då! Hej. Vet ni? Åh, de nominerade är. Improvisation liksom, som kommer. Ska vi ja, absolut. Vad heter ni? Jenny. Ja. Ska jag också statskriva? Nej, men trängs inte, gubbjävel. Varsågod. När du bara så här, vadå, han är inte med i varenda tv-program. Och jag bara så här, jo. som ett smäck. Ett smäck? När jag drar mina skämt, du kan inte sitta där och se söt ut. Du tar ju fokus. Ja. Vadå? Kolla här. Vadå? Med håret. Så skulle man... Alltså, men du är som en hundvalp som folk kan låta bli och tycka om. Du har ingenting med teater att göra. Det finns inga hantverk bakom. Vadå hantverk? Hantverk! Som Hassan och Tage. Hasse och Tage. Alltså du är när du drar dina skämt. Jag fattar inte varför folk skrattar överhuvudtaget. Jag fattar inte heller faktiskt när jag ska vara. Det bara funkar liksom. Du, Robert. Ja, vet du vad du skulle ha gjort? Vad då? Som hade blivit jävligt roligt. Tony Rickardsson. Du skulle ha kört den bara hej. Mitt namn Tony. Jag vill bara säga. Nej, gud. Det var så. Nej, men det var fantastiskt. De älskar ju er. Ja, tack. Nej, men det är Björn. Han är så otroligt. Vi är ett sånt dream team. Ja, men det är verkligen. Ja. Jättebra. Snyggt jobbat, Björn. Tack. Ja. Vem är du? Fan, vad bra. Vi ses i baren. Ja, det gör vi. Ha det bra. Kände igen honom då. Vadå? Var det han? Lasse? Vem? Lasse Brännström. Brasse Brännström? Ja. Nej. Nej. Han är ingen bra, alltså. Björn, du, jag tänkte så här, det där hoppet som du gjorde i parlamentet, kommer du det? Stefan Holm. Ja, just det. Ja. Ja, det tyckte jag var så skojsigt. Jag tänkte, men du kan göra det ännu roligare, vet du, om du struntar i händerna. Om du bara hoppar upp och så tar inte emot dig, liksom. Så här, bara, så, det blir mycket roligare. Tack, Robert. Ja, nej, men... Vad ja. Nej. Ja, bra. Hej. Mitt ben! Ja, titta. Där, ja. Där har du hantverk. Det sticker ju ut. Ja, det är humor. Roligt. Åh, shit, vad coolt. Nej, jag är inte bättre.